Varmt välkomna till domkyrkan. Idag så firar vi högmässa och det är den tredje söndagen efter trefaldighet. Tema är förlorat och återfunnen. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via tv-sändning eller på datorn. Idag så följer vi första årgångens textläsningar. De finns i psalmboken på sidan 1469. Och i våra agendor så står det också för alla er som inte varit med tidigare vilka moment som vi firar. Då står lite förklaringar vid sidan om. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Äkt Svenska kyrkan. Och i kollektvädjan skriver de: Coronapandemin har tvingat miljontals människor till ett liv i extrem fattigdom och hunger. Några av dem som har drabbats hårdast är barnen. Från Äkt Svenska kyrkans partnerorganisationer kommer rapporter om hur barn har lämnat skolan i förtid och tvingats till arbete eller tvångsäktenskap. Våldet mot barn har ökat avsevärt. Utvecklingen går åt fel håll och en hel generation riskerar att påverkas. Nu krävs ökade ansträngningar för att se till att vända den negativa trenden. Med tron som drivkraft kan vi orka mer än vad vi först anar. Med Guds stöd kan vi också vända vår frustration och oro till engagemang. Vi lever alla under samma himmel med samma rättigheter, men verkligheten ser olika ut. Genom att stödja Äkt Svenska kyrkan bidrar vi som församling till att fler människor får sina rättigheter tillgodosedda. Tillsammans kan vi göra skillnad för de som behöver det mest. Tack för att du genom din kollektgåva är med i kampen för varje människas rätt till ett värdigt liv. Det kommer ett swishnummer i tv-rutan och här står det korgar vid alla utgångar sen. För att fira gudstjänst på ett coronasäkert sätt får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra när vi går fram till nattvard och när vi lämnar kyrkan. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken sen när ni går. Att vi firar mässa innebär att vi också firar nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar endast ut brödet och bladerna är glutenfria. Vi ber: Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Förlorat och återfunnen är rubriken på denna söndag. Den tredje söndagen efter trefaldighet. Förlorat och återfunnen är ett fint ordpar, tycker jag. För jag tycker att man blir så glad av det. Något som har gått förlorat blir inte bortglömt och lämnat åt sitt öde. Utan det finns någon som inte ger upp, utan letar så länge tills det blir återfunnen. Att känna sig förlorad, det kan man ju göra på olika vis. Just i dessa tider. Förlorat till ensamheten, på förlorarnas sida i kampen mot viruset. Förlorat till lidandet. Förlorat till ångesten om hur framtiden kommer att se ut. Min egen, men också hela jordens framtid. Men denna dag har som sagt även ordet återfunnen med i rubriken. I dagens bibeltexter får vi höra om att Gud inte ger upp i sitt sökande och längtan efter oss. Var är du? Frågar Gud människan redan i Edens trädgård. Berättelsen från paradiset berättar om hur människan som just hade skapats redan var på väg att gå vilse. Men Gud ger inte upp hoppet och kärleken för människan och börjar leta efter oss som herden efter fåret. Vi vet ju hur berättelsen om paradiset slutar kanske. Det blev ingen sago happy end slut direkt. Gud hittade människorna, men de hade förändrats så mycket att de kände att de inte kunde stanna kvar så nära Gud längre. De fick ju lämna paradiset. Men det som finns kvar är Guds kärlek och nåd, Guds hopp och omsorg för oss människor. Gud längtar efter oss och letar alltid efter dem som har gått vilse. Och när det väl har lyckats, när man blir återfunnen eller när man hittar vägen hem igen, då är det stor glädje. Då är det fest i himlen. Då är det fest av kärlek och glädje. Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort från honom. Gud vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför ge ord åt vår synd och skuld och med frimodighet möta Gud i förtröstan på Guds kraft och nåd. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppleva vår kärlek. Amen. Thank you.
Och så låt oss be dagens bön. Kärlekens Gud, som aldrig upphör att söka oss, dra oss upp ur nöd och förtvivlan. Möt oss med din öppna famn och bevara oss i tryggheten hos dig. I Jesu namn. Amen. I varje gudstjänst som vi firar så brukar vi läsa tre texter från Bibeln. Och det är en från Gamla testamentet, en från breven och en från evangelietexterna. Och dagens gammaltestamentliga text är hämtad ifrån profeten Mika som är förkrossad över hur det är ställt till med hans folk. Här frodas egoism och maktmissbruk och våld som är följd av detta. Då skriver Mika hur Gud ställer sig till sitt folk inför rätta och tar bergen till vittnen. Men Gud låter inte sin vrede bestå för evigt. Vi läser ifrån Mika 7. Vilken Gud är som du? Du som tar bort all skuld och förlåter synd hos dem som är kvar av din egendom. Din vrede består inte för alltid. Du vill helst visa nåd. Du förbarmar dig över oss på nytt och utplånar våra brott. Du kastar alla våra synder i havets djup. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och jag läser episteltexten, en text från Nya testamentet. Det är apostel Paulus som skriver till de kristna i Rom om allt det goda de fått genom Jesus och om hur Guds kärlek har ingjutits i deras hjärtan. Kärleken framträder som allra tydligast för Paulus i Jesu lidande och död. Vi läser från Romarbrevets 5:e kapitel, verserna 6-11. Medan vi ännu var svaga, dog Kristus för alla gudlösa när tiden var inne. Knappast vill någon dö för en rättfärdig. Kanske går någon i döden för en som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom hans blod ska vi av honom så mycket säkrare bli räddade från vreden. Ty om vi var Guds fiende och blev försonade med honom genom hans sons död, då ska vi, när vi nu är försonade, så mycket säkrare bli räddade genom hans sons liv. Ja, inte bara det. Vi har vår stolthet i Gud, tack vare vår Herre Jesus Kristus, genom vilken vi nu har funnit försoningen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Nu sjunger vi psalm 231.
Vi ska läsa från evangeliet, det vill säga en av evangelietexterna från Matteus, Markus, Lukas eller Johannes. Och det är fyra berättelser som handlar om Jesu liv. Och idag hämtar vi berättelsen ifrån Lukas kapitel 15. Där står det så här. Låt oss stå upp och lyssna. Alla tullindrivare och syndare sökte sig till Jesus för att höra honom. Fariseerna och de skriftlärde förargade sig och sa: den mannen umgås med syndare och äter med dem. Då gav han dem denna liknelse. Om någon av er har 100 får och tappar bort ett av dem, lämnar han då inte den 99 i öknen och går och letar efter det borttappade tills han hittar det? Och när han hittar det, då blir han så glad och lägger det över sina axlar. Och när han kommer hem samlar han sina vänner och grannar och säger: gläd er med mig. Jag har hittat fåret som jag hade förlorat. Och jag säger er, på samma sätt blir det större glädje i himlen över en enda syndare som omvänder sig än över 99 rättfärdiga som inte behöver omvända sig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, ni har ju fått en bra inledning här av Kristina om vad den här söndagen handlar om. Förlorad och återfunnen. Jag vet inte vad ni får för associationer kring den här söndagens texter och rubrik. Jag vet inte om ni har tappat bort någon gång och ni inte hittat det utan blir alldeles förvirrade av det. Och då är det nästan det enda som tar upp en tanke över vad har jag gjort av det här? Och hemma hos mig i min familj så är det nästan alltid så att det är någon telefon som är borta. Det är väl konstigt hur telefoner kan försvinna. Bara på några minuter kan de försvinna. Men de brukar oftast gå och hitta så småningom. Det är inte riktigt det som texten handlar om idag, borta på telefoner. Men man kan ändå förstå känslan över någonting som är borta på när man inte hittar det. Jag har ett tidigt minne från mitt liv. Det kan också vara så att det har blivit återberättat för mig sen efteråt. Jag tror jag var ungefär 4 år. Jag är uppvuxen utanför Borås i Västergötland. Och i Borås vet ni en del att det finns en djurpark. Där var vi när jag var 4 år. Jag och min familj, mamma, pappa och storebror. Vi gick runt och vi fastnade hos aporna. Vilket jag tyckte var väldigt fascinerande. Så jag blev kvar där. Men inte min mamma och pappa och storebror. De fortsatte att gå. Och där stod jag kvar. En bra stund. Och de märkte inte att jag inte var med dem. För en långt senare. Och då hade jag också lämnat aporna. Så jag var borta. De hittade inte mig. Jag hade inte så stort bekymmer av det att jag var borta. Men min mamma, pappa och brorsan, de tyckte det var förfärligt att jag var borta. De letade och letade. Och till slut så hittade de mig. Och det var väldigt skönt. För oss alla. Jag var återfunnen. Fantastiskt bra. I Lukas, där vi läste alldeles nyss, så finns det 3 berättelser om borttappade saker. Det finns berättelsen om det förlorade myntet. Det finns berättelsen om den förlorade sonen. Och så finns det den här berättelsen om det borttappade fåret.
Alltså, är det ganska viktigt för Jesus att berätta det här, kan man tänka då. Det finns tre berättelser. Och i ert blad nu så ser ni, har jag med två bilder. Den första bilden är den här. Känner ni igen den? Någon nickar faktiskt. Det här är en gammal bild, men ganska vanlig, jag skulle säga jättevanlig bild i våra altarfonder i en del kyrkor. Den har följt med mig i hela mitt liv. Den hade vi hemma i mitt missionshus. Jag hade till och med ett pussel när jag var liten som hade den här bilden som jag pusslade ihop. Jesus och fåret. Men då var det ofta på axlarna fåret låg. Det här har han ju fåret i famnen. Den här bilden är hämtad från Ängebäcks missionshus som nu är, inte är missionshus längre, men tavlan finns kvar i Skårkyrkan. Jag tycker den är fantastisk. Och det säger någonting om den här berättelsen också, att den måste vara rätt så betydelsefull. Eftersom bilder är avtecknade på så många ställen på den här bilden. På det här sättet. Den andra bilden ser ut så här. Jag väntar bara in tv-sändningen här. Känner ni igen den här? Den är mycket nyare. Den är från Barnens bästa bibel. Och det är Markus Gunnar som tecknar det förlorade fåret. Här sitter herden och räknar fåren och får inte ihop det riktigt. Det fattas ett. Och så börjar berättelsen. Och det är en liknelse Jesus berättar. Det vill säga, en liknelse är en metafor för någonting han vill förklara som är mycket bättre eller mycket enklare att förstå. Det är vad Jesus gör när han berättar liknelsen om fåret. Det handlar om hur Gud ser på oss människor. Det vill Jesus förklara. Vem är vi i förhållande? Vilken relation vi har? Vi kanske kan tänka oss att det förlorade fåret hade fastnat någonstans eller blivit sjuk. Rädd för något och sprungit iväg. Eller kanske hade sett något gott bete någon annanstans. Knallat iväg på egen hand utan att tänka på vart de andra tog vägen. Ungefär som jag gjorde i djurparken. Vem vet? Var i sin egen värld. Men vi vet också att flocken och herden innebar trygghet och överlevnad från vilda djur. Och tittar man noga på Markus Gunnars bild längst upp i hörnet, lite suddigt, men där ser man nog, jag tror att det är en varg som sitter på det. Flocken betydde skyddad. Jag är säker. Jesus förklarar i texten också för fariseerna och skriftlärarna varför det är så här. Han fokuserar på att det inte är de duktiga. Det var inte därför han var där. Det var inte Jesu uppdrag. Herden visste att fåret behövde flocken för att det skulle överleva. Och på samma sätt som fåret behöver flocken, på samma sätt behöver vi Gud för att överleva. Jesus såg människornas behov. Och det som var utstött eller något utanför, så behövde det bli inkluderat. Det behöver bli räknat med. Precis som i Markus Gunnars bild. Man räknar in alla för att de ska vara med. Det vet vi, vikten av vi som har hållit på med ledarskap. Eller varit på någon resa och varit reseledare. Eller har haft konfirmander. Det vore liksom det mardrömslika. Att få tappa bort någon. Fy vad hemskt det var. Och de som såg sig självklara i tillvarons olika sammanhang, de behövde träna sig i ödmjukhet och i generositet. Gud vill ha med oss att göra. Och vi kan närma oss honom. Jag fick en bild för att fundera kring det här mer. Jag vet inte hur ni är. Har ni badat än i år? De längst ner nickade på huvudet. Det var bara de som nickade.
Inte jättemånga som har badat ut än i år. Men som vi alla vet så finns det olika badstilar som man kan titta på. Jag vet inte vilken badstil ni har haft, men det finns de som hoppar från trampolinen, treans höjd, bara rätt i vattnet utan att tänka sig för i det 15-gradiga vattnet. Så är en del. Vi behöver inte ens veta hur det känns innan. Och sen finns det de som bara springer på bryggan, bara rätt ut. Alltså, inte riktigt så våghalsig, men ändå bara rätt ner i vattnet. Och så finns det några av oss som ni vet går fram till bryggan, till stegen och håller i bägge två och liksom backar ner i vattnet så här långsamt och sen kanske kastar sig bakåt lite grann så här lite försiktigt. Det är en badstil. Det kanske är min badstil, jag vet inte. En annan tar det här klassiska, ni vet, att man går på stranden och sakta går i vattnet tills det kommer ungefär hit till magen, till midjan någonstans, och sen försöker simma ut och så nöjer man sig med det. En annan kanske är så att jag väntar nog allt lite, jag känner lite grann med foten så här i vattnet och det räcker nog för mig. Och en sista kanske sitter längst upp på klippan och tittar ut över vattnet så här. Och njuter av utsikten och känner att det där med att bada, det vet jag hur det funkar. Jag väntar lite grann. Det behöver allt bli 25 grader innan jag ska i. Undrar vilken badstil ni har. Det undrar jag. Ni behöver inte svara. Jag tänker att precis så här kan det vara för oss människor att närma oss Gud i relation till Jesus Kristus. Några av oss är det bara som kastas ut och några är mer försiktiga. Så är det för oss människor. Och ingen av oss har mer eller mindre rätt. Eller är mer eller mindre riktiga. Utan för Gud är vi viktiga. Oavsett hur vi gör. Det säger berättelsen om fåret. Han lämnar dem 99. Det skulle man kunna fundera över. Men han letar rätt på det som är saknat. Gud vill oss och önskar relation. I Guds ögon är vi allt det han skapat. Han ser på oss människor utifrån allt det vi är. Hela mig. Med fel och brister. Inte det som är bra, inte det som är dåligt. Utan med allt. Det letar Gud efter. För han vill oss. Han vill relation. Han dömer oss inte utifrån prestation eller meriter. Vi är allt det som Gud skapat oss att vara. Vi betyder för Gud vad fåret betyder för herden. Vi är räknade med i bilden av Markus Gunnar. Jag vill sluta med en text, en psalm av Britt G. Hallqvist som formar och som sammanfattar egentligen det här som jag vill säga. Så här skriver hon. Som ett sandkorn i en öken, som en droppe i ett hav, som en myra i en myrstack är i vimlet jag. Här i världen finns miljarder människor av alla slag. Hur du hittar mig i vimlet, Gud, det fattar inte jag. Hur du orkar bry dig om mig, det kan jag inte förstå. Men du gör det. Och nog är det skönt att tänka på. När jag känner mig förlorad, ensam, liten, utanför, viskar något inne i mig, be till Gud, han hör. Må Guds ande vara med oss nu och alltid. Amen. Så får vi stå upp och bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Vi tror och bekänner. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus,
hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktige Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Varsågod och sitt. Nu ska vi sjunga tillsammans 256. Så låt oss be vår kyrkans förbön. Gud, vår mor och vår far, du som aldrig tröttnar på att söka efter dina älskade människor. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Hedvig, Tyra, Alva, Vera och Malte. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid.
Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Ingegärd och Sven, för Jan Anders och Jessica, som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår pastorat som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Henry Bergqvist, en Olof, 91 år och 9 månader. Ritva Annika Bergström, en Olof, 83 år och 9 månader. Ann-Britt Monica Irene Bål, en Olof, 64 år, 2 månader och 22 dagar. Sonja Marianne Ekenberg, en Olof, 91 år, 8 månader och 20 dagar. Margit Gunborg Eriksson, en ålder av 95 år, 1 månad och 23 dagar. Kjell Gottfrid Fredrik Fredriksson, en ålder av 82 år, 7 månader och 27 dagar. Per Olof Gustafsson, en ålder av 89 år, 7 månader och 30 dagar. Kjell Uno Weine Lundqvist, en ålder av 81 år och 8 dagar. Bernt Roland Olsson, en ålder av 79 år, 10 månader och 17 dagar. Kjell Erik Birger Turesson, en ålder av 81 år, 3 månader och 12 dagar. Nils Bertil Åkerman, en ålder av 70 år och 17 dagar. Gulveig Birgitta Åslund, en ålder av 81 år, 11 månader och 18 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Och Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Låt oss be om hopp för världen. Gud, ge världen hopp i hopplösheten, styrka i modlösheten och ljus som övervinner allt mörker. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Fyll oss med din ande när vi tappat modet. Ge oss styrka när vi förlorat kraft och vilja. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för oss själva, var och en ur djupet av sitt eget liv. Hjälp oss att se att du älskar oss och mod att ta emot din kärlek. Lyft oss upp ur djupet när vi tappar tron på oss själva. Sök oss när vi inte orkar söka dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och för dem som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Idag särskilt för den engelska kyrkan Diocese in Europe, biskop Robert Innes och biskop David Hamid. För Svenska kyrkan Visby stift, Thomas Pettersson. Och för den danska kyrkan Köpenhamns stift, biskop Peter Skof Jakobsen. Låt oss be med världens kyrkor för frid och rättfärdighet, för barmhärtighet och välkomnande, för alla människors rätt till trygghet. Lovat var det du som aldrig upphör att söka efter oss när vi går bort från dig.
I Jesu namn. Amen. Thank you.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. I evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Thank you.
jag alltid rätt och tänka på avståndet. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss vara ett svar på din kärlek som du uppenbarat i Kristus nu och alltid. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.